Många vi pratar med säger att det är de starkaste som tar sig fram, som lyckas kämpa sig till vård. Och i ett virvar av olika metoder som möter de här tjejerna, sittbad i kamomillte, tipset att gå igenom en vaginal förlossning eftersom nervtrådarna i slidan förhoppningsvis slits sönder, rådet att börja bearbeta sorgen eftersom vestibulit är kroniskt, så blir desperationen att få hjälp enorm. För 6 år sedan började 2 överläkare på Sahlgrenska universitetssjukhuset i Göteborg undersöka om botox kan vara bra i behandlingen av vestibulit. Botox är ett nervgift som gör att muskler förlamas. I maj 2009 fick en av tjejerna som var med i studien det här mejlet. Tack för att du medverkat i vulva vestibulitstudien. Delar av utvärderingen är nu klar och den visar ingen signifikant skillnad mellan botoxgruppen och koksaltsgruppen. Du kommer därför inte att erbjudas botoxinjektion. Botox ger alltså, enligt mejlet från de 2 överläkarna som utförde studien, ingen skillnad mot koksalt, som är verkningslöst. Sahlgrenska universitetssjukhuset bestämmer sig för att inte använda botox i behandlingen av kvinnor med vestibulit. Men Magnus Häger, en av överläkarna som gjorde studien, jobbar inte bara på Sahlgrenska. Han har också en privat mottagning. I höstas skickas en tjej med vestibulit från Sahlgrenska till Hägers mottagning. Hon har haft vestibulit i 7 år. Först sitter vi på hans kontor. Och då säger han att, föreslår han att, ja, men har du provat botox? Och det är då jag säger att nej, det har jag inte gjort. Och så säger jag att men jag vet ju att det här faktiskt inte ger någon signifikant skillnad. Vilket gör att han blir helt ställd och ler lite flöjd och säger ja, jo, men för vissa har det ju faktiskt ändå hjälpt. Och jag säger jo, fast jag tänker inte göra någonting, säger jag, som faktiskt inte är, ni inte har något vetenskapligt underlag för, faktiskt. För att han har själv skrivit på ett papper jag har sett där det står att det inte gör, har gett någon signifikant skillnad, och det innebär då också att metoden inte är tillräckligt tillitlig för att landstinget ska tro på den och gå in och betala för den, och då tror faktiskt inte jag heller på det, helt enkelt. Jag ringer till Magnus Hägers privata mottagning i Göteborg. Vet du vad det är för behandlingsmetod han jobbar med? Du ska inte fråga mig detta, för jag har inte alls namn i detta, men jag tror att det är botox. Har du någon aning om vad det kostar på ett ungefär? Ja, det kostar i alla fall inte under 3 000. Vi har försökt få tag i Magnus Häger för att fråga honom varför han behandlar tjejer som har vestibulit med botox, när det enligt honom själv inte ger någon signifikant skillnad mot koksalt. Och hur det kommer sig att resultaten från undersökningen aldrig publiceras, trots att det nu gått flera år sedan studien avslutades. Men allt vi fått är ett mejl där Häger svarar: vi håller nu på att sammanställa en vetenskaplig rapport. Kan tyckas att detta har tagit lång tid, men studien, liksom efterarbetet, är utfört på vår fritid. Eftersom studien inte är publicerad kan vi ännu inte diskutera resultaten offentligt. Häger skriver också att han sedan 1 år tillbaka inte längre utför botoxbehandlingar. Men vi har pratat med tjejer som för några månader sedan erbjöds botoxbehandling av honom. Och kvinnan i receptionen säger att hon kan boka upp mig på en tid. Hur kan det vara så att kvinnor i Sverige idag tvingas leva med smärta? Tjejer som är brinnande underliv gör vad de kan för att få hjälp. Som kämpar för att bli tagna på allvar, att få rätten till sex, rätten till att njuta. Men också något så grundläggande som rätten till ett drägligt liv. För det finns hjälp att få på olika platser i Sverige. Och den är vare sig dyr eller speciellt komplicerad. I Råneå i Norrbotten bor det 3500 personer. I det lilla samhället finns det en vårdcentral där det sedan några år tillbaka finns en vulvamottagning. Den har dragits igång av 2 distriktssköterskor som nu är specialiserade på vestibulit.
Och det var ju inte att initiativet kom ju inte uppifrån ner till oss, utan det var ju vi som sa, jo men vi kan den här metoden och vi jobbar gärna med vulvavestibuliter. Jaha, men så bra då. Gör det då. Mm. Och då fick vi ett år på oss som ett projektarbete, och då trodde de som hade hand om det då att ja, det kanske kommer en 10 remisser på ett år. Mer än så är det inte. Nej då, det är 10 remisser. Och på 3 månader hade vi fått in 18 remisser. Mm. Just det här med vårdsvängen och så. Vad har de för historier att berätta för er om det när de kommer? Vad har de fått för vård tidigare? Ja, det är ju då... Alltså jättemycket svampmedel. Det är ju svampmedel så att man kräks. Mm. Det är mycket svampmedel. Det är mycket infektioner som har blivit behandlade. Överbehandlade kan man säga. För att de har ju egentligen inte sett någon infektion, utan det har varit lite rött och irriterat kanske. Det blir en liten slasktratt det här, att man skriver ut någonting bara. Bodil Riström och Ann-Charlotte Lindqvist använder sig av en terapiform som är lik kognitiv beteendeterapi. Och tillsammans hjälper de tjejerna att förstå sambanden mellan smärtan de känner och tankarna de har. Enligt Riström och Lindqvist så handlar det till stor del om att byta ut dåliga minnesbilder hos de här kvinnorna. De har haft sex som har gjort ont, och även om slidan läkt och slitningarna på slemhinnan är borta så minns kroppen smärtan. Nu måste huvudet förstå att det som gjort ont faktiskt är borta. Och resultatet är riktigt bra. Hittills har de behandlat snart 70 kvinnor. Nästan 40 är färdigbehandlade, och av dem kan idag alla utom 2 personer ha sex. Riström och Lindqvist tar emot kvinnor från hela Norrbotten. En del så unga att de ännu inte har körkort och måste styra upp både ledighet från skolan och skjuts för att ta sig 60 mil tur och retur. Och det är inte en gång, utan du kanske 10 gånger ska bli skjutsad från Kiruna och Gällivare, Nattavare eller vad det kan vara, hit. Och jag menar att man ställer upp på det som patient, det tycker jag visar lite grann också hur viktigt det är för mig att bli hjälpt. Och då kan jag som känna en sorg kring det, att tänk om man kunde erbjuda den här hjälpen på närmare håll. För jag tror att det finns de som av praktiska skäl inte kan komma. Mm.